Mama, I love you. Hello, mother. Oj, här ramlar man och sen får man inte liksom hej och gick det, utan här står man och skäller. Va? Ja, här har vi en som visar respekt. Och det är ju fan i att jucka på mig som du brukar göra, va? Ni börjar jucka på mig. Ja, jag vet. Du har slickat tillräckligt nu. Så, ska vi gå nu, va? Juckig kille. Hallå, hallå, gumman. Aj! Varför filmar du? Ska jag vlogga? Ja, it's vlog time, baby! Moa börjar köra så 80-talsfeeling. Kom man in här till 80-talet? Eller vet fan, det är kanske 90-70 eller... Ja, kan du skälla? Ja. Shh, Moa kommer hata mig för det här. Vi har vårt sikte i mål. Lose här. Ja. Now we're gonna take a fucking glass of water. Jag får inte se suspicious ut. Time of my life. Oh fuck, it's raining over. Nu ska jag bara låtsas dricka det som ingenting. De kommer här. Baby! What the fuck? Jag tar den! Nej, det räcker. Jag skulle precis gå in och hämta vatten för att hälla av mig själv. Alltså det är sant, för jag är så jävla grusigt att vi var på stranden. Ja. Skål. Oj. Men vad tyckte jag säga? Du sprang rätt in i fällan. Ja, om jag hade gått där med den här, då hade du ju sett direkt. Men du sprang rätt in i fällan och Bengt bara kastar tjuff. Bengt! Alltså fan, David! Okej, då är det en jävla skit som snurrat om mig som ska släppa på honom. Hej, älskling. Ja, jag vet vad du tänker göra. Nej! Vad tänker jag göra? Lägg av! Så går det. Det här är min nästa! Jag får faktiskt göra det. Älskliga grannar! Så, nu är vi kvitt. Nej. Jo. Nej. Alltså. Men du har hällt ju in hela. Ja, men och... Kom hit, du sa jag fick. Du sa jag fick. Fuck you. Jag ser massor av rumpa. Oj. I believe I can fly. Oh, jävlar vad jag har svettat alltså. Ja, vad ska vi göra? Vi ska ta ner det. Varför? Men... Alltså han är överallt. Men han gillar det. Ja, Moa kom med briljanten det att vi ska tälta. När vi lika gärna kan sova hemma. Inne i huset. Men det är mysigt att sova i te. Alltså vad är det här? Vad vill du? Va? Nej. Man, greppa tag nu. Och vad gör du? Satan vad det går. Men du har sån jävla tid att bygga upp en sån där. Nej. Det är det minsta vi har. Det ser inte. Det ser ganska så. Oj. Gonna take this sexy ass motherfucking shoes. Sen ska vi kolla på skräck. Nej. Det är det som är hela poängen med det här. Okej. Vill du ha pinnen? Ta pinnen. Du, jag var hur nära som helst att gå i hans hundskit här. Är det bajs då? Tänk att du har morsans soffoppatofflor rakt ner i skiten. Varför när hammaren kom rakt på bajset alltså. Jag ångrar mig nu. Ja, jag med. Kan vi inte bara skita det här? Alltså det är bara massa jobb. Vi gör det. Va? Vi gör det. Ta pinnen. Are you serious? Det där är ingen pinne, en boll, en dumma. Sam, lyssna. Vad var det? Är det här rätt eller? I den? Är det mitten? Ja, det vet jag fan. Men baby, vad gör du? Men nej. Nej. Håll uppe den i luften. Sträck upp den ännu mer. Du får inte sitta på den duken. Nej. Nej. Du har gjort helt.
One eternity later. Ja, vi blev typ ish klara. Eller är vi klara? Och nu ska vi också köpa godis because we want candy because yes, we need candy when we're gonna sleep because it's very nice. So we're gonna go to Coop and buy some candy. Men jag ska med och stänga 10 minuter. Ja, du kan köra. Det är aj. Men kör mot din. Vad gör man för godis? Skulle kunna dö. Skulle kunna krocka just nu för godis. Mission completed. Vi ska hämta älskling, här. Baby. Guys. I can vlog like this. Now we're finished. Now we have tent. Now we have a tent. No. Now we have a tent. But now we're finished. We have just this left. We got some candy and iPads. Candy. We're gonna watch Pornhub when we got in there and left like fucking 12-year-old kids. Oj, där står en morsa. Oj, oj, oj. Oj. Oj! Man tar av sig skorna innan man går. Här ska vi ligga. Jag driver älskling. Alltså jävla as. Och men vadå? Jag vill väl ha det om jag vill. Here is very nice. Here we got little bit of, I don't know. Where can we see? Jag kan få mina skor som en plåster. Oj, Jesus. Det här kanske inte var så svårt. Och du säger att jag brukar förstå din dator. Ja, men du brukar slänga min dator höger och vänster. Nej. Jo. Oh. Good morning, baby. Morning. Hej, så det här är. Hallå. Mm. Har du redan varit och hämtat bilen? Mm. Jag har hunnit säga Stranger Things just då. Mm. Är det varmt? Mm. Känner du inte det? Nej. Nej. Hej! Oh. Jag är så jävla trött. Pappa är ute. Gå ut. Ja. Show us. Du får trycka tillåt med den. Godkänn, visa foto. Stackaren. Fan vad söt. Gud vad gullig. Det var han från, har ni missat min senaste video så var det han från... han som hjälpte mig att få stånd. Så skickade han ett jätte. Sötis. Inte. Men akta min nippel. Ja, här är Stockholm. Ha det gött. Hej. Åh, så jävla skönt att vara hemma. Stockholm äntligen. Efter Skåne i 3 veckor. Ja, det är riktigt jävla skönt väder alltså. Och ja, vad mer ska man säga? Alltså, det är för jävla varmt. Men det var fan länge sedan man var här innan. Alltså. Åh, fan vad skönt att komma hem alltså. What the fuck?